tillbaka med en liten flugbindningsvideo idag. Jag har fått många frågor om att göra en flugbindningsvideo faktiskt. En nybörjarvideo. Och jag är ju inget proffs på något sätt, men jag tror att det är bra att kunna göra en flugbindningsvideo som lite nybörjare för andra nybörjare. Och prata om problem som man stöter på vägen som inte pratas om i andra videor. Och vi ska göra det i ett väldigt enkelt steg. Vi ska börja med en fluga idag och sen nästa gång så ska vi bygga på samma fluga, samma typ av fluga ska vi bygga på. Det finns lite olika variationer man kan göra på den. Men först och främst så skulle jag vilja gå igenom då, är det frågor som man ställer. Är det billigare att binda egna flugor? Jag tror inte att det är billigare egentligen. Däremot så är det väldigt roligt att göra sina egna flugor. Man kan byta ut färgmönster på ett annat sätt som när du köper flugor. Det finns inte alla kombinationer kanske, och här kan du helt öppet bara välja att vraka mellan olika färgkombinationer. Vill jag ha en mörk stjärt, vill jag ha en ljus kropp eller tvärtom, eller alltså du kan göra precis vad du vill. Och sen har vi en annan sak, och det är när flugor går sönder så kan du faktiskt laga flugan. Jag gör ofta det faktiskt. Man kan ta tillvara på kroken, du kan klippa bort håret och du kan använda den igen. Så att det finns många fördelar med att binda fluga själv. Men samtidigt så är det väldigt roligt att få fisk på en fluga som du har gjort själv. Det är alltid roligt. Speciellt i början. Sen efter tiden när man binder så ja, då kanske den här känslan försvinner. Men du har fortfarande den här möjligheten med olika variationer i asken. Du vet i huvudet vilka du har. Och när du är ute vid sjön eller i havet eller vad det nu är, ån, kommer du på ett nytt mönster, du vill ha en ny färg. Så att det är en fördel att binda egna flugor, det tror jag. Men det är absolut, jag tror inte det är billigt. För man köper på sig väldigt mycket grejer. Krokar och det är hår och fjädrar och huvuden, tråd. Så det är väldigt mycket. Men vi ska börja idag med en väldigt enkel fluga. Jag ska ta fram flugan som den ser ut när den är köpt. Flugan som vi ska binda idag ser ut så här. Den har en stjärt, den har en kropp, den har ett huvud. Väldigt bra fluga faktiskt. Och det här är, den här flugan säljer de. Alltså den här finns att köpa. Inga konstigheter. Men vi ska göra den idag. Vi börjar med steg 1 då. Steg 1 som jag vill prata om, det är krokarna. När du köper krokar till en sån här fluga. Jag använder mig av Tiemco till exempel. Här står streamer, nymf och streamer står det. Jag använder mig av krokstorlek 10. Det är 20 stycken i paketen. En streamerkrok har ju längre rygg. Problemet med detta blir att när man ska ha på ett huvud på den så kommer den inte att gå runt själva krokböjen. Och det här är ett misstag som man kanske gör i början. Man köper en streamerkrok och så är krokböjen för snäv. Där har vi ryggen och där har vi själva hullingen då, va? Så att den krokböjen här är för snäv för en tungstenskalle. Så den fastnar här på mitten. Du får inte runt den. Så vad jag gör istället. Jag har köpt de här. Det här är den heter TMC 100. Nu fick jag en krokstorlek 8 här. Det är inte det vi ska använda. Vi ska använda en 10. Men jag hade inte så många lådor tomma. Den har kortare rygg. Men den har ett större gap. Det står här nere. Wide gap. Och den står också att det är en dry fly. Torrflugekrok. Men just när den har ett större gap här. Så får du runt själva huvudet då. Den här lilla kulan som sitter där, tungstensskallen. Den ser ut så. Den har på framsidan här har ett litet hål. Och på baksidan har den som en skåra så. Hoppas det syns. Här har vi det här är lite olika. Här är en streamer krok. Den är en streamerkrok. Och den är en torrflugekrok. Den har lite större gap.
i själva böjen. Och det gör att vi får på en pärla väldigt lätt. Jag ska säga att ibland får man på dem på streamingkrokarna också. Ibland. Men på de här som har wide gap får du på väldigt lätt. Så vi kommer använda oss av en liten guldskalle längst fram. Vi behöver lite tråd. Vi behöver en hållare till tråden. Hållare i tråd. Jag ska inte prata så mycket om materialet, men jag vill ändå ta fram detta för att jag vet att jag hade det var en som hade köpt en nybörjarset som hade bekymmer med att tråden gick av. Och det beror på att han hade köpt ett set och då får man med de här enkla trådhållarna. Och den här är metall här uppe och det vill gärna göra att tråden går av väldigt lätt. Den här modellen som har plast längst fram är mycket bättre. Den här går att använda till tjockare trådar. Den här funkar väldigt bra till tråd som är en nybörjartråd kanske är, det står 6 delat på 0 där. Det är tjockleken på tråden. En 6-0 är väldigt bra. Trevlig tråd att binda. Men den är tunn. Men inte för tunn. När jag ska trä igenom tråden här så har jag ett litet verktyg som ser ut som en fiskelina som är en uggla. Så då trär jag tråden igenom 2 varv igenom ugglan. Och sen tar jag den och sticker den igenom på den sidan så den kommer ut i spetsen och så drar jag i spetsen så kommer tråden med. Ett väldigt bra verktyg för att kunna trä tråden. Speciellt om man har svårt att se. Så nu har jag trätt tråden igenom ugglan. Ska se om det syns i kameran. Kör igenom, blir lite stopp där men då kan jag snurra lite på den här fram så kommer den fram där. Tar den där, drar så kommer tråden ut. Väldigt bra. När man sätter fast kulan här nu så är den åker lite fram och tillbaka, är lite lös där. Ett bra tips är att ta lite blytråd som jag också satt i en hållare. Och här kan jag använda metallhållare såklart. Eller en sån med metallspets här, det gör ingenting. Jag har lite blytråd, lägger ett par varv här som jag trycker emot huvudet. Det är 4 varv. Så nu pressar jag det mot huvudet. Och då fastnar kulan där lite bra, va? Så. De här huvudena kommer i olika viktstorlekar. De finns i den här storleken fast de väger inte någonting egentligen. Då kan man använda blytråd på kroppen om man vill ha tyngd i flugan. Eller så köper man dem med tyngd då. 3,5 mm. Jag tror de ska väga de väger runt 3 gram. Jag vet inte om det stämmer att de ska väga 3,5 gram, men det gör de inte. Det har jag testat. När vi har satt fast blytråden så snurrar vi på våran lilla tråd här. Och då börjar man och så går man bakåt så att man låser tråden, va? Nu sitter den ju fast under där. Då brukar vi klippa bort den biten som hänger här och slänger så vi inte trasslar in den i bindandet. Och så går jag tillbaka så brukar jag lägga lite lager över själva den här blytråden. Nu hamnar den ju emellan där. Men man får bara veva på här så får du täcker du den blytråden sen om du har låst fast ditt lilla huvud där. Gå bakåt. Hyfsat tätt. Med tråden då, va? Gå någonstans mellan
Slutar mellan hölling och spets, krokspets. Brukar vara bra. Vad behöver vi för material för att göra den här flugan? Vi behöver någonting som heter Marabou. Det är ett väldigt trevligt material. När det står Volley Bogger som vi ska göra sen framöver, det är egentligen denna fluga med hackel. Men det finns olika Marabou. Det finns ibland, så stöter man på, så finns det finns andra typer. Det finns ett som jag har stött på här som heter Marabou. Sånt här. Och skillnaden är egentligen, det är väldigt lång Marabou på denna. Du ser, de är väldigt, väldigt långa. Och när man bara vill ha en liten stjärt så blir det väldigt spretigt här bak. Det blir väldigt tunt och väldigt spretigt. Medan de här små tjocka fjädrarna, vi får en mycket tjockare. Det är lite svårt att se i, men de är kortare och det är lite tjockare material. Och de här är väldigt, väldigt långa och spretiga längst ut här. Den här funkar väldigt bra tycker jag när jag gör havsöringsflugor till exempel. Då vill man kanske ha lite längre stjärt. Men när jag gör regnbåge, då vill jag ha flugor för regnbåge och även för havsöring, men mest regnbåge. Så vill jag ha kortare och lite tjockare. Så det är denna vi ska använda. Så du kommer att stöta på lite olika Marabou-fabrikat under resans gång. Denna ska vi använda. Vi ska också använda oss av någonting som heter chenille. Kaktus-chenille heter denna som har lite glitter i sig. Här har vi också en chenille, fast det är en vanlig, inget glitter där, lite tjockare material. Där har vi en liten bit. Men nu vill vi ha lite glitter. Vad vi också vill ha är, nu ska jag ta hela min låda här för jag vill inte flytta runt eller ta loss. Jag har någonting som heter flashabou när jag binder, som jag har häftat fast på en liten kartong här som jag har stående på bänken jämte mig. Jag kör ju väldigt mycket oliv till regnbåge. Så jag har en som är grön. Jag har en som är silver. Silver har man ju till allting. Du kan ju även ha det i det gröna faktiskt. Och sen har jag en som är lite, det här är lite blandat. Den skimrar lite olika nyanser. Det är lite blått, det är lite rött, det är lite gult, lite rosa kanske. Så att de har jag faktiskt använder mig av. Så idag tror jag vi ska använda oss av, jag tror vi ska ta den gröna eftersom vi ska göra en olivgrön fluga. Och när jag gör det så tar jag bara 2 strån. Så det håller en evighet. Okej, vi börjar med Marabou. Jag brukar ta bort lite här nere. Längst ner så jag får en liten, för de är lite kortare de som är allra längst ner. Så tar jag och klipper 1 centimeter kanske. Ska jag försöka göra det här i bild också. Klipper 1 centimeter ungefär. Tar längst bak i stjärten eller roten på fjädrarna. Ibland brukar jag jämna till här lite grann. Så får jag en lite rak kant när jag binder på. Sätter den där. 2 varv. 1 löst. Och sen när jag kommer till andra varvet då kan man dra åt lite. Så binder jag runt så. Så, nu ska jag ha 2 stycken strån. Jag tror jag fick 2 här. Blir det 3 så är inte det hela världen. Men jag föredrar när det är lite, alltså den ska inte super mycket glitter utan den ska blänka till ibland bara lite grann så här. Den bara ska blänka till. Det ska inte glittra hela tiden utan det ska liksom, när du tar in den så ett drag kanske inte fisken ser att det blänker, men så helt plötsligt så blänker det till lite grann så blir jag intresserad. Va? För jag tycker när jag har haft för mycket sånt här då har det oftast inte blivit bra.
Nu placerar jag den i mitten. Så jag har en bit fram, en bit bak. Samma sak där. Försöker ta 2 varv så nyper jag åt den. Så nu när jag har det som går fram här, då viker jag det bakåt. Så nu plötsligt har jag 4 strån där bak, va? Så det blir ändå gott och väl med glitter. Och nu ska vi fylla på med, jag tror jag tar 2 knippen till med Marabou på stjärten här. Nu klippte jag inte den. För jag tyckte den var ganska jämn ändå. Problemet man kan få med en sån här. Nu ska vi se, jag har en fluga liggande här kanske. Som vi ska ta ett litet exempel på. Jag har en liten gul-orange här. Stjärten här bak kan ibland hamna, jag vet inte om du har sett på det när du köper flugor, att den vill hamna inne i kroken så. Det finns ett par sätt som man kan försöka undvika detta. Ett sätt är att ta bindtråden, lyfta upp allt här och gå in bakom. Vi ser om man kan få göra det så tydligt som möjligt här. Så du binder upp bakom så här. Och liksom lägger det på varv under här. Alternativ 2. Det är sen när flugan är klar så kan du böja den så. Böja upp stjärten. Där har du stjärten och så böjer du upp den så. Du kan lägga en liten limdroppe längst bak här. För då håller den sig uppåt. Vi ska ha en till. Sen är vi klara med stjärten. Så, jämna och till den där. Binder ett par varv till så här. Så. Jag tycker att den stjärten är helt okej alltså. Den ser bra ut. Sen brukar jag också, det har jag säkert sett i mina videos, att jag klipper av stjärtarna ibland. Om jag tycker de är för långa. Om fisken är på hugger, men den tar bara längst bak hela tiden. Den blir väldigt försiktiga ibland när de hugger, va? Om jag märker att det händer upprepade gånger, då brukar jag faktiskt kapa av stjärten. Kanske 1 centimeter eller något. Och helt plötsligt då så får jag fisk för den fastnar. För de är här bak och tar i detta. Och många vill att man ska dra så man får det lite ojämnt. Så för när jag klipper så får man en jämn kant. Det är möjligt att det blir lite mer naturtroget, om man nu ska säga så. Men det funkar för mig att klippa. Så, vi har den klar. Vi ska ha lite sån här kaktuschinille. Hur mycket behöver vi då? Vi kommer inte behöva så mycket här. Vi kommer behöva 4-5 varv. Så en liten, den här räcker gott och väl, en sån bit. Den är ungefär 8 centimeter kanske. Binder fast. 1, 2 och så drar vi åt lite grann. Och nu då så ska vi gå fram med tråden, för vi ska ju fästa den längst fram här sen. Så vi går fram ända till tungstenskallen här. Så. Vi virar denna i motsatt håll då mot tråden. Jag virar tråden åt det hållet. Nu vill jag vira chenillen börja underifrån istället för överifrån då. Så jag går under. Det blir precis 5 varv. Och så lägger jag 3 varv. Så jag låser den. Och sen viker jag den bakåt. Jag vet inte om det syntes, men jag viker den bakåt. Och så gör jag en liten... gör flera varv här. I och med att du har en tungstenskalle så kommer den att trådarna fastna bakom väldigt fint där. Vi klipper av den lilla
tråden som kommer ut där. Syns ingenting. Så. Nu ska vi göra en avslutande knut. Det finns de här som jag inte är någon expert på. Jag är ganska nära att klara den här nu. Jag har inte lyckats. Jag har inte satt mig in i det, ska jag vara helt ärlig. Hur man använder den. Jag märker att vissa flugor så kommer jag behöva den här. När jag börjat binda torrflugor som det är väldigt trångt här fram. Då kommer jag behöva en sån här whip finish. Men som jag gör nu och som du kan göra som en nybörjare, det är att göra ett halvslag. Du gör en uggla så här. Inte om det syns. Du gör liksom du drar ut tråd, lägger den över skallen och bara kör in trådhållaren igenom. Och så drar du åt den här. Inte hur bra det syns här. Om jag gör så då. Lägger den så. Trådhållaren igenom. Och så kommer det en liten uggla här. Det är halvslag kallas det. Det är 4 halvslag. Så. Och när vi har gjort det så rullar vi upp tråden lite grann så vi har den spänt. Har du ett sånt här städ som man kan snurra så vänder vi flugan upp och ner på. Vi tar lite snabblim. En burk med snabblim. Lägger en droppe som låser fast knut. Precis vid tungstenshuvudet och vid tråden. Så vänder vi tillbaka den. Så att den hänger där. Och här har vi en väldigt enkel fluga som jag garanterar fungerar. Den är väldigt lik den här lilla rackaren som jag har här. Den har lite tjockare kropp. Det ska tilläggas också att de här olika chinillen kommer i olika tjocklek. Jag har en tunn variant här. Och när jag gör typ bobbyflugor så använder jag en tjockare. Den här är 6 mm denna som är tjockare som jag har här. Vad kan det här vara då? 4 kanske? Och det här är ju någonting som man kan leka med lite när man binder egna flugor då. Att man kan variera med tjocklek på kropp. Jag tycker om när det är lite smalare kropp just när jag fiskar med denna typen av flugor. Bobbyflugor så vill jag gärna ha lite tjockare. Men just de här går väldigt, väldigt trevligt i vattnet. Med den här smala kroppen. Och du drar och du får all rörelse här bak egentligen. Marabon drar ihop sig när du drar in flugan. Och när du ska ta ett nytt tag så öppnar den sig. Så tar du ett nytt tag så håller den på så och öppnar och stänger sig. Väldigt, väldigt trevlig fluga faktiskt. Och det behöver inte vara svårare än så. Jag tror inte att man ska överarbeta det här utan ta det i lugn takt. Så ska vi gå vidare på bygga vidare på den här flugan faktiskt. Vi ska ha lite hackel på den, vi ska sätta en rygg på den och då får vi helt plötsligt 2 andra flugor. 2 andra namn på flugorna. Jag hoppas jag fick med allting och kommentera gärna nedan ifall det är några frågor du har. Om du är nybörjare. Jag vet att ni som är proffs, ni kan det här men ni har varit nybörjare någon gång också. Så att fråga på bara och så återkommer jag med en ny fluga om någon vecka. Så glöm inte att prenumerera på kanalen så syns vi snart igen. Tack för att du tittade.